morgon. Jag tänkte att vi skulle, vi heter det, åka ner till skogsplanet och hämta de goda örterna till teet. Ja, det kan vi göra. Men vi är redan framme. Det är nästan friskare luft än på jorden. Ja, oh, verkligen. Jag vet inte. Bak bakom en labba! Borsi! Borsi bakom en labba! Tror du varför jag har kommit undan honom? Ja. Jag kan titta. Urter! Vi tar en gälla. Nej, nej. Nu kan vi dra emot. Okej. Kom här. Skynda dig, annars kanske han hittar oss igen. Oj, där är han! Vi måste tråla oss nu. Skynda, skynda, skynda! Jag ska ta ett äpple och kolla fem från nian. Hej då!